Hej vänner, välkomna till gudforfoto.se och ett nytt avsnitt. Idag så ska jag visa ett utav avsnittet i min premium-videoserie om backup. I det här avsnittet ska jag prata om de två backup-program som jag använder för att hantera dels den lokala backupen här på mitt kontor, sen även då molnbackupen, du vet att bilderna skickas upp till någon obskyr molnlösning någonstans. Programmen jag använder heter Always Sync och Backblaze och de fungerar klockrent. Men det finns andra alternativ också. Och är du intresserad av att se vad det finns för övriga versioner och alternativ och varianter av det här, så gå till blogginlägget på gudforfoto.se, för jag har listat ett antal andra program som också går bra att använda. Och det här är som sagt ett avsnitt i en serie premiumvideos om backup. Och är du intresserad av att ta del av hela den här premiumserien eller en massa annat gott och trevligt om Photoshop och Lightroom och så vidare, så bli premiummedlem. Det är gratis och testa det i 7 dagar. Därefter kan du bestämma dig för om du vill fortsätta eller ej. Så det är bara att bli medlem och se vad det hela innebär. Så med allt det här sagt, så rulla bandet! All right, nu ska jag gå in och titta lite närmare på Always Sync och Backblaze och visa hur jag har satt upp det här och hur det ser ut och hur det fungerar. Det här är ju ingen utbildning i de här programmen, men bara jag ska klicka runt lite grann och visa hur jag har satt upp det. Så vi glider över här till min Windows computer. Okej, okay. Då ska vi se, då har vi Always Sync öppet här nu. Always Sync använder jag som sagt för att kopiera filer mellan mina hårddiskar. Och det här är ett jättefult program, ska jag säga. Men det funkar. Och det här vet jag finns en gratis version också. Men då finns det en begränsning på antal filer. Så ganska snabbt fick jag uppgradera till den här betalda versionen då. Men som sagt, jag hänvisar till den här pdf:en för aktuella länkar och information. Så kan ni kolla vad det kostar där. I Always Sync så sätter man upp olika typer av jobb, som det heter. Jag har 2 jobb, ett som heter spegla primär och ett som heter kopiera alla filer till brutto. Det är de här 2 jobben som jag har. Och för att specificera hur de här jobben ska fungera och hur logiken ska se ut, så går jag till jobb och väljer jag går till visa och väljer alternativ. Så är det. Sen ska vi dra över det hit här. Det här är som sagt ett program som jag är inne i varenda dag, kan man säga. Man sätter upp det en gång och sen rullar det på. Här har jag mina jobb. Spegla primär och kopiera alla filer till brutto. Om jag tittar på spegla primär då, så vad den gör, det är att till att börja med så görs det här då när datorn har varit inaktiv i 10 minuter. Om jag tittar på det andra jobbet här, som heter kopiera alla filer till brutto, så görs det då när datorn har varit inaktiv i timmar. Det finns lite olika typer av regler här. Man kan välja att kopiera det här när en enhet är ansluten, det vill säga typiskt en extern disk då. Eller olika periodiciteter här. Det finns olika. Vid programstart, för utloggning, med mera. Man kan använda den här så att man kan använda Windows schemaläggare för att göra detta också om man vill det. Men jag tycker det här funkar väldigt bra faktiskt. Så att med 10 minuters fördröjning här, om jag är inaktiv i 10 minuter, alla nya filer kopieras över, alla raderade filer raderas med mera då. Synkroniseringsregler. Det är ju så här, jag har ju satt upp här och sagt att primär, det är min primära disk. Här ska jag då skicka filer, det ser jag på den här pilen, till den sekundära. Jag kan ändra den här också så att den är då, så att säga, ska vi se, dubbelriktad. Det vill säga att båda hållen, om jag raderar det för sekundär, så raderas det även i den primära. Om jag lägger till filer, oavsett vad jag gör en ändring, så synkas det över till den andra då. Men jag har valt att bara skicka den, ska vi se, den där, skicka den på det hållet. Så primär är min primära, sen så speglas det då över till den sekundära. Jag ska öppna upp mina alternativ igen. Ctrl-O, där har vi dem. Titta på spegla primär, så ser det ut så här då att
Här kan man bestämma om man ska ignorera en timmes skillnad, ändringstid med mera baserat på sommartid och vintertid och så vidare. Och synkroniseringsriktning, här har jag sagt återigen att det är E:, min primära disk, som är den huvuddisken här. Utföra raderingar, det vill säga även borttagningar på E kommer att raderas. Utföra ändringar så att de ändrar en fil och så vidare, så kommer även det att synkas över till min sekundära disk. Så på det hela taget här då, så allt jag gör på min E-drive kommer att kopieras över till min F-drive som är min sekundära. Och min sekundära disk har då som enda syfte att om min primära skulle krascha, fysiskt gå sönder, då har jag min sekundära som backup. Om vi tittar på nästa jobb här då, som handlar om att kopiera alla filer till brutto. Så synkroniseringsregler, här gör jag då inga raderingar. Så att det är, återigen då, så är det E:, som är källan, men jag raderar aldrig någonting på G:, som den då heter, bruttodisken. Och som sagt, den här görs då när datorn har varit inaktiv i timmar. Och här kan jag välja då direkt ett antal minuter och så vidare då. Så att det här är oerhört enkelt, och för varje jobb så kan jag styra om jag ska exkludera vissa filer. Och det kan man göra om man vill. Jag har till exempel sagt att lockfiler, journalfiler för Lightroom och så vidare, de behöver jag inte kopiera över eftersom de kan egentligen bara radera om jag inte har behov av dem överhuvudtaget. Likadant preview, alltså förhandsgranskningar och så vidare. Det finns ingen mening att kopiera över de filerna. Sen här nere har jag en liten logg på vad som har hänt och vad som kommer att göras. Och klickar jag analysera här, så går Always Sync igenom vad är det som kommer att behöva kopieras från min primära till den sekundära och från den primära till min bruttodisk. Så det är Always Sync, superenkelt. Jag vet att det här var ingen superpedagogisk genomgång av programmet, men det är egentligen inga konstigheter hur man sätter upp det här. Om vi tittar på Backblaze då, så är min tjänst för molnbackup. Så det här är alltså ett verktyg för att skicka mina hårddiskar till Backblaze-servrar. Och när jag klickar på settings här i huvudfönstret här, så får de en möjlighet att kryssa för vilka hårddiskar jag ska backa upp. Här är det C, E, F, G, allihopa ska jag skicka upp. Och här finns en varning här att om jag inte har backat upp en hårddisk under 7 dagars tid, så får jag en varning. Så att då är det någonting som inte är rätt, så att säga. Och här kan jag namnge filerna på saker och ting då. Viktiga här är väl kanske performance är ju viktigt. Det vill säga hur mycket bandbredd får den här ta. Jag har bara satt den till automatisk eftersom jag alltid kör backupen på nätterna när jag ändå inte är här. Och sen är schedule. Once per day. Det finns också den här continuously, som då hela tiden backar upp allt eftersom det behövs. Den kan man sätta också om man vill det. Jag kan också välja backup now, så att då blir det, så att säga, då initierar jag en backup nu direkt då. Inte så mycket mer här kanske som behöver gås igenom. Backblaze är ju ett väldigt enkelt program, men som jag sa tidigare, det tar sjukt lång tid första gången man gör det här. Och det gäller att ha bra bandbredd faktiskt för att det här ska fungera på ett liksom tillfredsställande sätt. Men det blir vanligare och vanligare idag att man har en ordentlig fiberlina hemma i huset. Så att det var lokal backup, molnbackup och Always Sync och Backblaze som jag då använder för det här. Men titta i PDF:en också, där finns andra alternativ. Always Sync finns exempelvis inte för Mac, men det finns en uppsjö med program som kan hantera kopieringar, molnbackuper med mera. Så det var allt. Jag hoppas att den här serien premiumvideos om backup gav någonting. Och må gott, lev väl. Ciao. All right. Hoppas att det här gav mer smak till att nu ta din backup-hantering på lite mer allvar kanske. Och är du intresserad av att se som sagt hela den här serien, så bli premiummedlem på gurfifoto.se helt gratis i 7 dagar. Må gott. Ciao.